Jag är uppväxt i Rinkeby. Och det är ganska hårt samhälle utanför Stockholm så här. Och jag älskar Rinkeby. Men det, när jag växte upp, då var det verkligen homofob, ni vet. Man var homofob, det är när man är rädd för bögar. Ja. Och det är så grejen är. Oftast med homofoba killar oftast. För killar är ju mest homofoba, eller hur? Eller tjejer älskar ju bögar. Tänk er att ha en killkompis som är bög. Eller visst gör ni det, tjejer, eller hur? Killar bara, bara de inte kommer nära mig. Det är lite så, eller hur? Ni tycker att det är okej, men inte nära er, eller hur? Och när jag var 15, liksom, jag växte upp i Rinkeby, som jag sa. Och de jag växte upp var bara kurder, turkar och juggar, ni vet. Alla hette Zoran, Goran, Loran, Doran, Erkan, Lärkan, Särkan, Tärkan, ni vet. Nej, det var ingen som hette Lärkan, det var Lennart, han fick heta Lärkan. Då fick han smälte in lite sådär. Men ni vet, det var bara det. Och var så jävla homo. Vi hade en kille, han hette Zoran, han var jugge. 1,98 lång, med ett ögonbryn. Puff, ni vet, man fan. Och jag har alltid varit kort och kaxig liksom. Han var så här, puff, nu är. Och man fattade direkt, fast när man gick in i, man bara, du kommer åka i fängelse, ni vet. Puff, så här. Och han var verkligen, han bara, bögar är äckliga! Bögar är vidriga! Och man bara, men Zoran, varför det då liksom? De tar varandra i prutten! Och man bara, men vadå? Är du avundsjuk eller? Han bara, Och då sa jag något som jag tror startar Balkankriget. Nej, men jag sa till Zoran, jag bara, Zoran, en bög är väl lika mycket värd som en jugge? Alltså, ni skulle ha sett, han bara, jag svär, akta dig, jag knullar dig. Men jag har alltid varit kaxig, jag bara, men Zoran, om du knullar mig så blir du bög. Han bara, jag svär, det räcker, du fuckar mitt huvud, det räcker. Och jag bara, men fucka, det är engelska, det betyder knulla, jag skulle aldrig knulla dig. Han bara, jag svär, jag dödar dig. Han bara, men om du dödar mig så kommer du bli, liksom, åka i fängelse och då blir du bög vare sig du vill eller inte. Eller? Ja, det är ju så, eller hur?